Hej, nu ska vi prova ett nytt 6-8-komp. Och skillnaden på det här kompet mot för det vi har gjort förut är att vi lägger till ett basrumslag. Så nu kör vi basrumma på 1 och 6 i takten. Så det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och spelar på trummorna så låter det så här. Så, då tycker jag att vi tar och provar det här kompet till Metallicas Nothing Else Matters.